For t, låt f av x, står här, är lika med 1 dividerat med x. Ska vi förenkla f av x plus h. Så om jag kan kanske använda direkt den här, f av x plus h, är lika med 1 dividerat med x plus h. Och jag ska använda den. Jag ska använda den, precis. Så f av x plus h, så tar jag f av x, dividerat med h. Så har vi 1 genom x plus h, subtraher med 1 genom x, dividerat med h. Och då har vi, om vi förlänger den här med x, och vi förlänger den här med x plus h, så har vi x subtraher med x plus h, dividerat med x, multiplicerat med x plus h, dividerat med h. Och då tar jag bort parentesen, så har jag lika med här. Nej, kanske inte där. Lite under där. Så har jag x subtraherat med x subtraherat med h. Alltså, du har negativ för parentes, dividerat med, jag ser inte att jag har gjort det. Så x multiplicerat med x plus h i parentes, dividerat med h. Så har jag, den här blir 0, så har jag negativ h, dividerat med x plus h, multiplicerat med x, så gör vi så. Och sen, multiplicerar med, om man dividerar med bruktal, så byter man platsen, så h där. Så får vi, den här blir 1, så har vi negativ 1, dividerat med x plus 1.